Ja, men vi har ju sett robotar inom animation tidigare. Järnjätten, Big Hero 6, men framförallt Wall-E. Men idag är det dags för den vilda roboten. Den vilda roboten är regisserad av Chris Sanders. En robot vaknar upp på en obebodd ö och måste anpassa sig till det vilda. Regissören till den här filmen, Chris Sanders, kanske man har sett hans namn förut. Han har ju regisserat Krudarna, Lilo och Stitch och framförallt Draktränaren. Med både Disney och Dreamworks. Yes! Nu är det Dreamworks igen. Yes. Jag minns när jag första gången hörde om den här filmen, när man såg bara så här sketches of mm. what's coming. Ja, Okej, okay, det här verkar vara en mer konstnärlig film, det här ska ges ut som någonting nytt och stort och det ska passa både vuxna och barn och allting. Jag blev lite intresserad, men samtidigt kände jag lite så här vi pushar just det här ganska hårt. Mm. Det här är lite special. Och med den pushen så tappade jag lite intresset. Du gillar inte att sälja det på det. <laughs> Nej, men alltså, jag kände lite så här, gud vad ni ni är pushy. Ni är pushy. Men jag vet inte, jag kanske såg igenom det där lite grann. Nu minns inte jag marknadsföringen kring Wall-E. Men den om något är ju väldigt konstnärlig. Åtminstone under första 45 minuterna. Mm. Den här kändes lite som att det var typ samma sak. Mm. Fast de var liksom ready from the beginning. Mm. Att så här, vi är som Wall-E. Mm. Och den är inte riktigt det. Jag måste erkänna att jag hade höga förväntningar för den här filmen. Mm. Vi fick se den här filmen på en förhandsvisning. Och när jag kollade på IMDB innan bara för att se om ja, typ, det är någon som har sett den här mm. tidigare. Jättehöga betyg, mm. jättehöga betyg. Och då blir det så här: wow, alltså. Åh äntligen en animerad film som har så här bra liksom mm. press hittills. Och på den här förhandsvisningen så skulle vi välja mellan att se på den här filmen och en annan animerad film som heter Flow. Ja. Som är en film som inte ens innehåller repliker Nej. och konstnärlig som fan. Men nu valde vi den här filmen istället. Och i biostolarna så vänder jag mig till dig och säger Uh, är den här på svenska eller engelska? Just fan, det kommer vara svensk dubbning. <laughs> Ingenting emot röstskådespelare från Sverige men när vi tittar på animerad film då föredrar vi originalspråket. Ja. Och det gäller absolut amerikansk och japansk film. Ja absolut. Men, men nu satt vi där. Ja. Svensk dubbning var på väg. Ja. Och då var det liksom, vi kan inte gå, vad ska vi göra? Liksom? Ska vi springa till en annan visning? <laughs> eller? Nej, det gjorde vi inte. Så vi satt kvar och bara accepterade det som det var. Det som gjorde det synd också, det var för att jag hade ingen aning om vilka skådespelare som var med i den amerikanska dubbningen. Nej. Och så fick vi se det då. Ja. Så här, aha. Roboten spelades av Lupita Nyong'o och den här räven som hon blir kompis med spelades av Pedro Pascal. Mm. Så här, ah. Damn it! Damn, <laughs> Damn it! Fantastiska skådespelare, men vi har ju ingenting att säga om deras insatser för vi missade dem! Säkert jättebra! Så vi kommer inte gå in jättemycket i röstskådespeleriet. Så filmen handlar om roboten Rose som är en typ av hjälprobot för människor. Så att när man startar upp den här, hon alltså, man har köpt den på Ikea eller vad det nu är mm. man köper den från. så kommer Rose säga vad kan jag hjälpa till med? Och då säger man vad man vill ha hjälp med och hon hjälper till. Problemet är att hon kommer till en ö där det inte finns några människor. Nej. Så att ingen pratar. Så Rose försöker då hitta uppgifter att utföra, men det är väldigt, väldigt svårt. Så hon var ju tvungen då att sitta och liksom logga djurens läten mm. för att lära sig djuren djurens språk för mm. att kunna ta emot en uppgift. Och nu talar hon språket djur. Alla, djur. Alla djur. Ja, och jag hade ju någonstans förväntat mig att det här skulle vara väldigt konstnärligt och att den skulle vara väldigt tyst. Mm. Att det inte skulle vara så mycket repliker mm. och snack och sånt där. Men det är ju det. Ja. Hela tiden. Yes. Prat, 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 prat. Det gjorde mig lite trött. Ja, alltså, mm. om man jämför med filmer där andra robotar har funnits med. Ja. Animerade filmer framför allt. Man behöver tid. Mm för att få känna. Ja. Och när det inte finns tid för att känna alltid, mm. då hinner man inte känna. Nej. Och då kanske man inte tycker filmen är lika bra heller. Nej. tystnaden har fylls ju med väldigt mycket repliker. Mm. Och repliker som försöker vara väldigt roliga och liksom mm. hysteriska. Och jag förstår det. Alltså, det är ju en film för barn det här. Mm. Det är inte till för människor som vill kontemplera naturens liksom, värde i universum. Nej. tyckte det saknades lite tystnad. Ja. Sen vill jag bara säga en sak om, om komedin i filmen. Mm. För att jag menar, det är fortfarande en Dreamworks-film. Ja. Och den innehåller komedi. Ja. Och jag erkänner att jag skrattade ett det flertal tillfällen. Ja, ja. Speciellt åt pungrottorna som är med i filmen. Ja. De var små barnen, väldigt roliga. Det som jag tyckte var intressant med handlingen och allting, det är att de lät naturen vara naturen. Mm. Till viss del. Jag blev väldigt fascinerad av vissa saker som hände. Så här, Oj, vad roligt att de låter naturen vara naturen. Jag menar rovdjur jagar, mm. circle of life lite grann. Vi får liksom... Hård som fan. Ja. <laughs> Försöka överleva. Och sen blir det som att de säger, ja men nu har vi gjort det. Nu går vi tillbaka till att vara liksom Kumbaya. Jag tänkte fråga dig en sak faktiskt. Mm -hmm. Gällande filmens animation. Ja. Det här är ju cell shading. Vi har mm. recenserat det här tidigare. Och jag tycker att det är en otroligt vacker stil att animera mm. på. Mästerkapten 2 till exempel mm. var ju i den här typen av animation. Den här gången så kände jag att det finns någonting som stör mig. Och jag kunde inte mm. riktigt alltid sätta fingret på vad det var för någonting. Mm. Men jag tyckte inte att den var lika vacker som de tidigare gångerna vi har sett det. Nej. Jag, jag håller med. Av det här materialet vi fick se, tidigt så kände jag så här, ja ah, men det här, jag förstår varför de trycker det här som en konstnärlig film. Jag blir inte jätteförtjust i den här gröna skogen. Det blir lite så här torrt och trist ibland. Jag har lite svårt att sätta ord på varför jag inte var lika förtjust i det här som andra grejer. Jag märkte en sak som jag tyckte var lite störande, det var ju framförallt djurens päls. Av uh. någon anledning så tyckte jag inte den såg speciellt bra ut. Jag vet inte, det flöt upp på ett konstigt sätt uh. och det bara störde mig och det är många djur med i den här uh. filmen. Och då behöver ju de vara väldigt, väldigt bra för att mm. man ska inte störas av det, det man ser. I insidan ut, då har ju alla känslorna så här, när man ser dem nära så har de ett, här, ett, ett buzz runt sig, liksom ett, ett flimmer. Man ser, man ser nästan så här. Små små pixlar. Ja, men det är som mm. att det glittrar. Det här, ja, här var det typ så också men det är som att de har glömt att rendera filmen. Så här, mm. nej, men det, får, alltså, det ska vara skarpt och snyggt mm. men det blir inte det. Blir, det blir lite Jag tror tror aldrig jag skulle säga om den här filmen. Nej. Just det här som vi säger, att det <laughs> kritiserar animationer från Dreamworks. Men det är ju inte det man vill säga. Man vill säga att åh vad vacker filmen var, ja, ja. åh vad ja. fint det var att titta på det här. Ja. Men det gör vi inte. Nej, och liksom, det är en av mina anteckningar. Den är fin. Alltså det är snygg animation men jag har sett bättre. Och med det också så kände jag att de försökte få in väldigt mycket så här vackra repliker och sånt. Mm. Och då blev det väldigt många scener som skulle vara liksom så här, åh gud vad fint. Det blir lite mycket. Av det. Jag vet, den är för barn. Men den är väldigt övertydlig. Ja, verkligen. Jag kan inte minnas att draktränaren var så här övertydlig. Det var inte som att här, hans pappa stod och bara oh, stod på ett berg och så här, pratade ut till himlen och sa Nej. någonting vist. För det händer i den här filmen. Jag tror att det vi försöker säga är att den här filmen kanske inte nödvändigtvis är riktad till de människorna som verkligen njöt av Wall-E och liksom de tidigare filmerna som är i den här typen av genren. Men alltså, barnen kommer vara nöjda. Ja, ja, ja. Ingen snack om saken, de kommer vara underhållna. Jag menar, barn, det inte de, alla har inte sett de tidigare nej, nej, filmerna. Nej. Så de ska absolut introduceras. Så att på det sättet så vill jag ändå rekommendera den här filmen. Ja. Det kommer vara en trevlig stund för er och familjen. Ni kan se den här filmen, absolut. Jag bara tycker att det finns bättre. Om ingen av oss blir påverkade ja. emotionellt, då, då är det ju inte någonting som stämmer. För en vuxen publik. Nej. Tror vi i alla fall. Tror vi. Sen kanske ni är helt fantastisk på originalspråk. Precis! Om ja. ni ser den på originalspråket, kommentera gärna och se vad ni tyckte. Ja, gör det. Då kanske vi ger den en till chans i framtiden. Ja, men innan vi gör det får ni trycka på prenumerera för att <laughs> Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film mer er framöver. <laughs> Mind blown där ute!